Hej! Idag tänkte jag berätta om höstnyheterna från Maybelline, Essie och L'Oreal. Och det är mycket produktnyheter som jag tänkte presentera. Mycket roligt, mycket läppar, mycket naglar och en helt ny hudvårdsserie. Vi börjar med Essies höstkollektion 2014. Och de har ju alltid ett lack som de låter sätta namn på hela kollektionen. Och i det här fallet är det Dress to Kilt. Fall in Line. The Perfect Cover Up. Take It Outside. Style Cartel. Partner in Crime. I Essies höstkollektion är alla lacken med kräm finish. Du har ingen glitter, du har ingen skimmer, du har inget metallic. Vilket jag saknar lite. Den är väldigt klassisk, väldigt elegant kollektion. Jag tror att färgerna kan passa till alla. Jag tycker dock den är lite... Och hade gärna velat ha något lite roligare. Men jag har tre favoriter där och det är Style Cartel, superfin. Partner in Crime som är riktigt fantastiskt fin, varm, brun mahognilack. Riktigt, riktigt snyggt. Och även The Perfect Cover Up som jag först tyckte så lite trist ut. Men som jag testade med ett matt överlack och då blev det bara så snyggt. Det är liksom riktigt... smutsgrått, mörk, nästan asfaltgrått. Superläckert. Det var höstkollektionen från Essie. Nu går vi över till Maybelline. Maybelline lanserar nya läppisar och det är läppkritor som heter Color Drama. Helt, helt fantastiska. Color Drama kommer ut i 6 nyanser och vecka 42 får de tillskott av 2 nyanser till. De här läppkritorna är till skillnad från andra läppkritor sådana som måste vässas. De kommer som sagt i 6 nyanser varav 5 är helt matta och den 6:e Minimalist är med pyttelite glitter. Just nu har jag på mig Fab Orange och Light It Up och jag kan verkligen rekommendera dessa läppkritorna. De är superbilliga i pris, de är väldigt rika på pigment, de sitter fantastiskt bra. De är ubersköna på läpparna. Så ska ni bara köpa en enda sak i höst så är det Color Drama från Maybelline. Amazing. Tillsammans med Color Drama så lanserar även Maybelline en ny mascara. Colossal Go Extreme Leather Black. Och ibland undrar jag när företagen ger de här namnet. Vad kan vara svartare än svart? Vad kommer nästa svart vara? Kommer det vara liksom Black Hole Black? Att det är så himla svart att det liksom ljuset bara sugs in i ögonfransarna. Nej, jag vet inte. Så här ser borsten ut. Den klassiska Colossal mascaraborsten, men som ni ser så har den några pucklar på mascaraborsten vilket ska skjuta fram mer formula på borsten. Jag har inte testat Colossal Go Extreme Leather Black än, men jag tycker om många av Maybellines mascaror överlag. En nyhet är deras Dream BB Go Matte, en hybrid mellan puder och Cream Foundation, kommer i 2 nyanser, light och medium. Tycker det är synd att färgspektrat är så otroligt tight att det bara kommer i 2 nyanser. För mig som är lite ljusare kan jag inte ha den ljusaste och för dig som är lite mörkare kommer den mörkaste såklart att vara för ljus. Jag gillar däremot hylsan som ser ut så här. Du skruvar upp den, där har du ditt krämpuder och i andra sidan klickar du upp och där har du din puff. Supersmart, det gillar jag verkligen.
Nya ögonskuggor, singelögonskuggor, Color Show Mono, lanseras i 3 olika familjer. Vava Velvet ska ge en matt look. 2 skuggor kommer att finnas där. Och det är en vit och en beige. Tyvärr kan jag endast visa er den vita eftersom att den beige gick sönder på vägen hem. Jag kommer däremot lägga in en bild på den beige här. Så här ser den vita ut. Color Show Mono är till skillnad från de gamla singelskuggorna från Maybelline väldigt krämiga i konsistensen. Det är puderskuggor, men när man applicerar dem så känns de nästan som en krämögonskugga. En torr krämögonskugga skulle jag vilja säga. Riktigt, riktigt härliga. Vissa av skuggorna är bättre pigmenterade än andra. Slickest Satin är nästa så kallade familj. Och Slickest Satin ska ge då en satinskimrande look. Beetle Green till höger och Ashy Wood till vänster. Violet Vice till höger och Blackout till vänster. Sista finishing heter Magnetic Metallics och är metallic-skuggor som ger väldigt mycket skimmer. Silver Oyster till höger och Lustrous Beige till vänster. Jag är överlag väldigt imponerad av skuggorna från Maybelline. Color Show Mono känns mycket bättre i pigmenteringen än de gamla skuggorna och jag absolut älskar metallic finishen på de 2 sista skuggorna som jag visade. Jag tycker verkligen att ni ska checka upp dem i butik när ni kan. Nästa nyhet är Master Graphic Liner, en eyeliner med filspets som ska hjälpa dig att få en grafisk look. Så här ser den ut. Jag har varit på och testat Master Graphic Liner några gånger och jag gillar verkligen vad jag känner. Det som man får tänka på när det är en penna med filspets är att man måste ha den stående så här, så att allting rinner ner till själva spetsen. Det som jag tycker är superb med just Master Graphic Liner, det är själva spetsen som är både bred och tunn på samma gång. Jag ska visa er. Spetsen ser ut så här, den är snedskuren. Det är väldigt lätt att göra linjer med Master Graphic Liner. Som ni ser, väldigt, väldigt bra pigment. Här kan man få en riktigt fet kant. Och med den tunna spetsen, en relativt tunn kant. Man kan också, som jag brukar göra, trycka in eyelinern. Så man kan göra otroligt häftiga mönster med den här på ögonlocket. Super! Nu till den nyheten som jag är mest excited about. Det är nagellacken. Color Show Vinyl Collection. Eller Vinyl Collection. Vet inte hur man säger det på engelska faktiskt. Color Show Vinyl Collection kommer i 5 stycken färger. Och jag har på mig några av dem på naglarna nu. Finishen på dessa lack är inte matt. Den är heller inte glansig, utan den är någonting mitt emellan som då Maybelline väljer att kalla vinyl. Jag skulle beskriva den mer som en lite rubbery feeling, lite så här gummiaktig i finishen. Och lacken är helt fantastiska färger. Jag menar, kolla här, helt magiskt snygga. Och priserna 39 spänn. Ni måste köpa alla. Jag har mixat 3 av färgerna och det är de jag har på naglarna just nu. Record Red, Pink Punk och Grey Beats. Jag gillar verkligen de här, de är så otroligt snygga och fräscha. Jag har även en karta där jag tänkte visa er hur de ser ut med sin vanliga vinyl finish och hur de ser ut med ett glansigt topplack. Bättre bild på det har ni här. Nu över till nyheterna från L'Oréal Paris och hudvårdslanseringen av Skin Perfection.
Det som jag tycker är intressant med Skin Perfection från L'Oréal Paris är att den innehåller molekylen LR2412 eller LR2412. Samma molekyl som L'Oréal-koncernen har patenterat och använder i sitt lyxserum Visionaire från Lancôme. Skin Perfection riktar sig till dig som är i 20-30 års ålder och ska hjälpa till med problem som matt hudton, förstorade porer och trötthetstecken som mörka ringar under ögonen. Den ska alltså se till att jämna ut både hudstrukturen och hudtonen samtidigt som att synligheten av porerna ska bli mindre. Serum och dagkräm. Den här dagkrämen har ingen SPF så den går även utmärkt att använda på natten. Även en ögonkräm och en färgad dagkräm har lanserats. Här har ni dem. Den färgade dagkrämen innehåller små outvecklade korn av pigment. Så den kommer ut helt och hållet vit. Och när man applicerar den på huden så ska den ta an din egen hudton. Vilket den inte gör, för det finns ingen kräm som kan göra det. Däremot tänkte jag visa er, jag har ingenting på just nu, inget underlag. Bara läppar, ögonbryn och mascara. Så jag tänkte visa er hur den ser ut på mig som är rätt så ljus. Kommer ut alldeles vit. Så här. Massera bara in. Så ser man att pigmenten krossas. Det här är en väldigt lätt färgad dagkräm så den ger inte särskilt mycket täckning. Perfekt för den som inte vill ha särskilt mycket utan bara vill att huden ska se lite fräschare ut. Som ni ser så ger den knappast någon täckning över huvudtaget. Så för dig som vill ha en lätt täckning och absolut inte vill se sminkad ut eller inte van vid att lägga foundation eller inte vill använda foundation så är den här superperfekt om färgen passar dig. Så, det var alla höstnyheterna jag hade att presentera från L'Oréal Paris, Essie och Maybelline. Hope you like it.